Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Här kommer ett datortips med snabbkommandon. Och snabbkommandon är bra att ha för det blir ergonomiskt att använda tangentbordet istället för musen. Man får mindre ont i armar och sånt där. Så, det här handlar om webbläsare. Ett par snabbkommandon för webbläsare. De viktigaste eller bästa, enligt mig. Jag använder en webbläsare som heter Chrome. Och om jag trycker kringla N eller command N på min Mac så får jag upp ett nytt fönster. Det är ett snabbkommando. På Windows trycker man Ctrl N istället. Och här kan jag skriva in en adress vilken jag vill då. Säg dn.se så får vi upp någonting som händer här. Och om jag skulle vilja öppna ett nytt fönster, eller ny browser tänkte jag säga, men inte ha ett nytt fönster utan en ny flik, då kan jag trycka Command T eller Ctrl T på Windows. Så kan jag ha flera flikar i samma fönster. Det kan vara ganska fiffigt. Det blir mindre rörigt ibland. Så. Och här kan jag öppna någonting annat. Kanske svd.se. Vad vill jag? På det viset. Stänga flikar gör jag genom att trycka Command W. W har man för att stänga det man har öppet just nu. Jag vet inte varifrån den bokstaven kommer faktiskt. Man gör det så stänger man den. Och här ska du få se. Och Control W på Windows. Här ska jag få se på en grej. Om man öppnar en ny flik men håller in i Shift samtidigt. Så man har Command Shift T. Då öppnar man senast stängda flik. Den tycker jag är jättefiffig. När man liksom har läst någonting eller fixat något så stänger ner det. Och sen kommer på att det var ju någonting mer jag ville ha där. Så Control Shift T. Märker kanske också att jag inte har några annonser. Det ska jag visa ett annat tips hur man kan trolla bort annonser på nätet. Det var nästan det. Vi ska se om det var något mer jag tänkte visa. Ja, det är det ju. När man klickar på länkar så här. Så får man upp grejer i sin webbläsare. Ibland så vill man ha kvar. Ibland så vill man ha kvar det man läser också. Så jag kanske vill läsa vidare på första sidan här. Om du håller inne kontroll och klickar. Eller command på en Mac. Så öppnas länken här i en ny flik. Det ser du, det dyker upp här. Håller inne kontroll och shift. Då öppnas den i en ny flik. Och fokus flyttas till den fliken. Det brukar jag tycka är jättebra. Om jag googlar någonting. Säger här. Snabbkommandon kanske. Så kanske jag tycker att det här verkar spännande. Så kan jag trycka, håll inne command på Mac, kontroll på Windows. Klick, klick, klick. Så har jag liksom kvar sökresultaten här. Och jag kan få upp de här resultaten i egna flikar. Sen kan jag stänga dem när jag vill. Och så kommer jag tillbaka till där jag var innan. Det var det. Det finns fler fiffiga snabbkommandon för en browser. Men vi tar det i en annan video. För det räcker så här långt. Det här är alltså Ctrl-T för att öppna nya flikar. Ctrl-W för att stänga flikar. Ctrl-Shift-T för att öppna senast stängda flik. Och vad har vi mer? Jag håller inne Ctrl eller Ctrl-Shift för att öppna nya flikar i bakgrunden eller i förgrunden. Wow. Jag skriver ner de här också så har jag dem. Vi ses i en annan video. Hej då!